Det var inte öppet. Hej och välkommen! Kom in. Hej och välkomna tillbaka till min story. Pappa ringde när jag var och handlade. Idag så tänkte vi berätta för er om varför vi brinner för den här frågan om barn som har erfarenheter av våld i hemmet. Och ni kommer att få träffa vår tidigare projektledare, Myra Franzén. Vi har ju i snart 10 år kämpat för just den här målsägande statusen. Intresset av att få vara delaktig i processen är mer värt för barnen än att man hålls utanför. Dessa barns rättigheter måste stärkas och då får du ett längre straff och du gör också barnen till målsägande. Då får de en starkare ställning. Felicia var huvudrollsinnehavare i My Life, My Lesson, dokumentären. Och det här brevet skrev hon inför premiären. Och vi kommer att läsa upp det för er nu. Det var en självklarhet för mig att tacka ja till att medverka, men samtidigt läskigt. Det jag personligen vill förändra är hur man som myndighet behandlar och talar till ett barn som bevittnat våld. Jag har blivit mycket illa behandlad och inte blivit visad någon hänsyn alls från de myndigheter jag har haft kontakt med. Och när jag och mina syskon första gången blev akut omhändertagna av socialtjänsten så tog de ingen hänsyn alls till vad vi gått igenom, utan ljög oss rakt upp i ansiktet och sa att vi max skulle vara borta i en vecka från vår mamma eftersom hon behövde vila. Så var ju inte fallet. Utan det var flytt efter flytt. Familj efter familj. Och vi bodde hos alkoholister och en pedofil. Och hos familjer med stora egna problem. Så under 4 år kan jag inte ens räkna på 10 fingrar hur många ställen jag bott på. Och aldrig blivit visad hänsyn till att jag bevittnat våld. Och eftersom vi aldrig fick en trygg plats att bo på började jag utveckla mer och mer psykisk ohälsa. Och det jag vill visa är att så här ser verkligheten ut för många, många barn och ungdomar. Jag och mina syskon är tyvärr inget unikt fall. Det jag också hoppas hjälpa till med i filmen är att visa att det aldrig är barnets eller ungdomens fel vad som hänt eller händer och att man inte är ensam som de flesta tror. Vad jag hoppas publiken tänker efter de sett filmen. Jag hoppas att de aldrig glömmer den. Jag har världens bästa mamma som har varit det största stödet i mitt liv. Mina syskon bråkar jag tyvärr väldigt mycket med. Felicia. Vem är du? Vem är jag? Jag är den tidigare projektledaren för Se barnen. Jag heter Myra Franzén. Och jag drivs av och brinner för att underlätta och hjälpa barn att må bättre i sitt liv. Vad har Se barnen och Film & Tell gjort i frågan om målsägande status? Så Film & Tell har ju framförallt utarbetat en metod med som innebär 3 olika steg. Att synliggöra barnen som utsätts och verka för bättre stöd och behandling. Och sen till slut aktivt arbeta för den här målsägande statusen. Så det är de här 3 stegen. Det första steget var ju då att skapa dokumentärfilmerna. Så My Life, My Lesson och Say Something skapades ju kring 2 personers äkta liv, deras egna upplevelser. Och det var ju filmer där på något vis kameran var mer som en fluga på väggen och inte... hela den historien började ju när vid inspelningen av den första, eller av filmen Say Something egentligen. De började prata om våld i hemmet fast från förälderns perspektiv. Det vill säga mamman som blev slagen, de pratade med henne. Oskar satt hemma vid hennes matbord och pratade. Och när de satt där så kom Isabelle in i rummet. Och då insåg ju Oskar vad betyder det här för barnen? Vad betyder det för de unga som lever med detta varje dag? Och det här är ju mer än 10 år sedan. Så att sen dess har då filmerna skapats och Film & Tell har ju drivit en väldigt aktiv spridningskampanj. Som sagt, 11 miljoner tv-tittare har nåtts av de här filmerna. Dels har ju det varit syftet med filmerna från första början. För 10 år sedan när filmerna gjordes så var det också för att ändra lagstiftningen. Så i 10 års tid har man på
och aktivt drivit den frågan. Och sen när den helt plötsligt, när det blev dags och många politiker blev intresserade av frågan, så vi vet inte exakt vad det beror på, men jag tror verkligen att det beror mycket på den spridningsinsats som man har gjort innan. Och när sen då den här utredningen kom igång, då var det mycket mitt arbete att träffa utredaren som hjälpte regeringen att utreda den här frågan. Och då bidrog vi med mycket med information. Vi hade jättemycket kunskap. Vi hade samlat massa forskningsrapporter och vi hade samlat massa annan typ av information som vi gav till utredningen direkt när de började. Så de fick väldigt mycket hjälp i det från oss. Nu säger jag oss. Jag menar då alltså mitt tidigare engagemang som projektledare. Det är lättare som sagt att bli engagerad. Men i alla fall att vi skulle bidra med det. Och sen var vi också med och träffade utredarna tillsammans med ambassadörerna. Så det var många ambassadörer som fick sina röster hörda. Och i den här utredningen som regeringen sen visar upp så fick ambassadörernas egna berättelser om sina upplevelser av våld tog väldigt stor plats. Alltså de fick 6 hela sidor bara om text om hur de hade upplevt våldet. Och vad som var viktigt för dem, helt enkelt. Vill du berätta om någon särskild händelse när du känner verkligen att Se barnens arbete har påverkat någon eller skapat reell förändring? Men dels kan jag verkligen säga att alla gånger som jag har visat filmerna för så många olika personer i liksom företagsvärlden och i ideell sektor och Svenska kyrkan till exempel. Alla gånger jag har visat det externt så har det blivit väldigt stor påverkan och man förstår verkligen vikten av de här filmerna. Alltså för att de visar en så äkta och naken bild av hur någonting hur det känns på riktigt för ett barn att uppleva den här typen av våld omkring sig. Tänker liksom på de ambassadörer som var involverade, så var det ju verkligen att man såg så tydligt hur underlättande det var, hur det hjälpte många personer, som ambassadörerna som var delaktiga, att prata om det här på riktigt och få möjlighet att lyfta sina alla gamla minnen tillsammans. Det har verkligen varit tydligt att man känner helt plötsligt att det inte är lika mycket ens eget fel. Dela, gilla, kommentera och subscriba på vår YouTube-kanal så att du inte missar nästa avsnitt av Min Story. När man själv har levt med våld så är det ju väldigt läkande att prata om våldet. Kanske inte för alla, men för många är det. För tystnaden är det som kväver och på något vis gör att våldet blir hemskare än vad det blir om man väl pratar om. Det är lite som en mardröm. Om man pratar om en mardröm så känns det inte lika läskigt som när man själv bara går runt och tänker på den eller ligger i sitt mörka rum. Så att på det viset är det också väldigt viktigt att kunna läka det man varit med om. Och sen måste man inte ha varit med om våld för att vara med som ambassadör, men att det är ändå positivt på något vis att de som har varit det får lov att vara delaktiga och bearbeta det på det viset också. Och samtidigt sprida information, för att det är det som någonstans också är glädjen i detta, att få dela med sig, sprida information till andra, som gör nu här i vloggen. Att sprida den informationen gör ju också att andra kan få reda på att det är inte dem det är fel på. Det är faktiskt föräldrarna eller partnern till mamma eller vem det nu är som slår. Det är den personen som behöver hjälp. Det är den personen som har gjort fel. Och det är det som är viktigt.